idag tänkte jag visa en gymnastikhoppningsövning med hoppen som jag har ställt upp här. Åh, svårt att få med allt. Men först har vi två studs. Först en låg och sen en lite högre. Och emellan dessa så har jag 3,20 meter. Därefter ett galoppsprång från studsen till oxen. Däremellan har jag 6,30 ungefär. Och efter oxen, två galoppsprång till räcke. Och här emellan så har jag 10,30 ungefär också. Så det är de avstånden jag kör på med boppen. Och syftet med övningen, det är att han ska få vara kvick i benen, tänka själv, stärkande, smidighet. Ja, det är styrka. Det är det traditionella gymnastikhoppningssyftet egentligen. Och den här övningen gillar jag mycket och den passar de flesta hästar också. En kul övning som inte kräver så mycket hinder att ställa fram, men som fortfarande är väldigt bra för att gymnastisera hästen helt enkelt. Så nu kör vi!